Hej på er, välkomna till en ny video. Som jag nämnde i förra videon så skulle jag iväg den här helgen med min tjejkompis. Och vi åkte då till Ullared och stannade där en natt och shoppade båda dagarna. Jag vloggade inte och sådär eftersom att vi ville bara... Alltså jag ville bara åka iväg med min kompis liksom, ja. Och ha det trevligt. Och det hade vi minst sagt och det blev en hel del shopping. Jag fick med mig hem allt på min lista. Och lite till, så jag är skitnöjd. Massa som jag har behövt köpa men som aldrig blir av. Och såna här saker, så det är skitkul. Och jag frågade er om ni vill ha en haul och det vill ni givetvis. Alltså man kan ju inte åka till Ullared utan att göra en haul. Och nu kommer man också få alla bara frågor. Det heter GKs. Lyssna. Jag kommer börja säga GKs när de ändrar deras font till att det är stort GKs och litet Ullared över. Tack för mig. Så vi sätter igång. Hjälp, det är bara att dra fram. Alltså det här är verkligen inte organiserat för fem himla öre. Alltså det ligger huller om buller. Först ut. En kudde, 60x90, har jag tänkt på länge att köpa till sängen, men det har aldrig blivit av, men nu blev det av för det var billigt på Ullared. Och här ser jag faktiskt den andra. Så en till Carl, en till mig. Härligt! Vi har en japp, älskar japp. Vi har en ny badrumsmatta. Jag tycker att våra, eller liksom generellt badrumsmatta blir så skitiga så snabbt. Och jag klarar inte av det för det ser så ofräscht ut. Så jag har köpt en ny badrumsmatta. Sen ser jag här två stycken torrschampo. Detta är mitt favorit, original Batiste. Eller hur man nu talar det. Jag har köpt lite grejer till Carl. Här har vi en svart skjorta. Vi har också den här skjortan, supersnygga, den kostade typ 160 kronor. Och han behövde skjortor, vi har, oj, jag kom trosor. Vi har Levi's tvåpack t-shirt till Carl i svart. Kallingar till Carl. Vi har ett par biker shorts till mig i vit. Jag har ett par svarta på mig, men jag behövde ett par vita. Sen så har jag köpt två stycken basic linnen, såna här. Jag behövde linnen, jag har bara ett svart linne, and that's it. Så nu har jag två svarta linnen och ett vitt linne. Det är ju så himla käckt att köpa basic kläder på Ullared. Och underkläder som vi har här, vi har såna här seamless. Vi har, här är ett till vitt linne. Vi har svarta seamless trosor, massa andra billiga trosor, det är ju jättebra att köpa där. Jag har köpt lite kläder också till Carl, de har faktiskt riktigt nice herrkläder men inte kvinnokläder, jag hittade inget till mig förutom basic. Så Carl fick den här Peak Performance svart t-shirt, här har vi ett till svart linne så ja, det blev två vita och två svarta, så var det, jag tror jag bara köpt en av varje. En till Carl. En mörkblå Peak Performance hoodie. Vi har strumpor till Carl. Och en till hoodie till Carl. Svart Calvin Klein. Riktigt bra. Alltså herrkläderna var dunder där. Så det är ju kul. Vi går vidare. Här har vi till, oj, till de stora kuddarna. Örngott. Så vi har rosa och vit. Jag köpte två av varje färg. Så det är toppen. Ska bli så skönt att sova med dem i natt. Jag ser fram emot det. Jag är riktigt så här hotellkänsla. Sen så köpte jag målarpenslar i massa olika varianter. Jag älskar att måla och har gjort det väldigt mycket genom åren. Och har fått lite inspiration för att fortsätta med det nu. Eller så här, ta upp det igen eller vad man ska säga. Vi har kattgodis. Det ska ni få smaka på sen, pojkar. Jag glömmer ju givetvis inte pojkarna när jag är på Ullared. Vi har lösnaglar. Jag ska se, jag ska göra en liten hög här till skönhet. Vi har
2 stycken dunkar med shampoo. Grabbschampo. Eller ja. Carl vill ha det i alla fall. Helt enkelt. Sen så har vi singel ögonfransar. Vi har ögonbrynsfärg. Vi har ett set med sådär gel eyeliners från Physicians Formula. Här har vi en sån här tyg BH som man kan ha hemma liksom. Eller när som, ni fattar grejen. Ja. Massa städgrejer. Så här har vi Silly Bang Kitchen. Det behövs. Vi har linnevatten för att spruta i rummen när man har städat eller bara för att det fräschar upp liksom. Det är en härlig doft och den luktar skitgott. Så tips, detta är doft av nytvättat. Den var den som luktade godast tyckte jag. Vi har Garnier Papaya Hair Food Conditioner. Jag har redan schampot och hårinpackningen och jag älskar den här doften. Den är min favorit av dem. Luktar helt sinnessjukt magiskt alltså. Jag köpte sånt här resekit med såna olika så jag kan hälla över produkter och så när jag ska åka iväg för att inte ta med mig den stora flaskan liksom. Så det är bra. Jag slänger bort det där borta. Vi har en stor låda med Shiba blöt mat till katterna. Alfons är kräsen. Så han gillar i sås. Inget annat. Så hans önskan är min lag. Mer städgrejer och sånt här. Här har vi en sån här som man lägger i toaletten. Det behövs alltid. Så jag köpte 3 stycken för det var 3 för 10. Så det var ju skitvärt. Jag är ju så dålig på att liksom stöka upp alltså ett lager. Då är det så här, jag köper en. Jaha, då måste jag hela tiden köpa nya. Men köp 3 då på en gång. Så behöver vi inte gå hela tiden och handla. Samma sak med de här. Airwick. Köpte 2 stycken. Vi har en sån dispenser. Och då är det också så här att jag bara köper en. Och så tar den slut. Ja, så nu har jag 2 i alla fall. Så man inte behöver köpa det hela tiden. Vi har det här. Dr. Muscle WC-rengöring. Och sen här till bilen, sån här insektrengöring på rutan för att alltså min ruta är helt skit. Alltså den är proppfull med bara massa fläckar. Så att då köpte jag den här och det här var bäst i test. Så det lät ju finemang, min san. Vi har den här Duster Swiffer. Behövde en dammvippa, hade ingen sen innan. Sen har vi lite mer singelögonfransar. Vi har också till toan Stickforce WC Sticks. Det var min kompis som jag åkte med som lärde mig om de här. Jag visste inte att de existerade så att jag har ett pack hemma redan. Men då köpte jag det här också. Och sen en sån här doftgrejsmål som man öppnar upp. Så här. Luktar gott. Det är väldigt viktigt att det luktar gott i badrummet. Så det var påse 2. And moving on. Jag köpte massa galgar. Det är 10 stycken i varje. Jag köpte 3 stycken set. Det är 10. Och kärnan. Här. Så 3 stycken set galgar. Vi har lösögonfransar från Kiss. Vi har Instax... foto, jag vill fota mer med min Polaroid-kamera. Men det blir inte så ofta tyvärr. Vi har spray-deo. Ännu mer. Lösögonfransar. En annan typ av deo. Man får samla på sig. Vi har 3 stycken tandkräm. Det är också någonting som jag köper en och sen så tar den slut. Så man ska hela tiden köpa nya tandkrämer. Så nu har jag 3. Så det räcker ett tag. Deo till Carl. Vax till Carl. Vanliga örngott i 50x60. Den är rosa.
set med skärbrädor. Älskar du den här färgen, så är härlig. Fryspåsar. Behövs alltid. Här var det till örngott. Den här, alltså den här är helt magisk. Tips, tips. Hawaiian Tropic Fragrance Mist Island Coconut and Raspberry Sorbet. Det är den som jag tycker luktar godast. Jag har den här sedan innan och jag behövde köpa en till. För att jag använde sönder den, okej? Sen har jag köpt lite olika korgar. En sån här och tre stycken såna här små. För jag ska sortera upp i en låda i köket. Här har vi en stick deo, eller vad det heter, roll-on, eller vad det nu heter. Vi har lite smink här, detta är en Isadora Intense Eyeliner, det är sån här gel-kajal. Vi har ett litet nagellack, ett rosa, som jag ska ha på tånaglarna. Såna här, vi har tappat bort typ alla, eller jag vet inte vart de har försvunnit, så såna här mått till köket. Såna här små, små färgglada gummiband till håret. Kan jag göra lite gulliga frisyrer med det. En gul scrunchie, superfin. Det här är bra. Jag har tänkt på länge att jag vill köpa. Och det är ett läppbalsam med SPF. Så att det här är 30 SPF. Här har vi tights, alltså sådana som är lite genomskinliga svarta, ni vet. Tuggummi, melon mint, som jag kan lägga i bilen. Det här är också jag tänkt på länge att köpa, och det är såna här små, små klämmer, såna här jättesmå. För att göra lite roliga frisyrer med det. Sen, Sun Lolly, alltså det här är dunder. Jag älskar Sun Lolly, dock så är de ju lite dyrare liksom, så att på Ullared kostar en sån här 19-20 kronor. Så nu köpte jag två stycken såna, som jag kan lägga i frysen då, obviously. Ett till nagellack i en ljusblå färg. Alltså jag har ju gjort av med alla mina nagellack, så jag har inga längre. Så just därför jag köper några som jag tycker är fina. Det här har jag också tänkt på jättelänge att jag vill ha en, men det har aldrig blivit av. Så nu när jag hittade det på Ullared så var det perfekt. Och det här är en epilator. Jag köpte den här. Oj, de hade flera olika, men jag köpte denna. Den kostade 299 kronor. Så det ska bli intressant att se hur det går. Kanske är pissont, men ja, vi får prova. Och det var den påsen. Nu har vi två påsar kvar. Jepp, vad jag är snabb. Jag köpte en taklampa till sovrummet, för jag har velat köpa en ny till det här länge. Så att det blev en sån här fluffig, men jag glömde att köpa sladden. Så det var inte så bra. Så det får jag göra. För jag tror inte att den ingår. Faktiskt. Oops. Ah, ja. Den var billig i alla fall. Så det är ju tacksamt. Nu ska vi se. Det här har vi pratat så länge om att vi behöver i lägenheten. Men det är ingenting som man känner så här: wow, det här vill jag lägga pengar på. Nej. Och det är en brandsläckare. Den här kostade bara 149 kronor. Så det var ju helt otroligt. Så att en vit, sa jag dammsugare? Jag menar brandsläckare i alla fall. Jag vet inte vad jag sa. En brandsläckare, mina vänner. Sen en BH. Alltså det här var helt sinnessjukt. Ja, nu står det inte på. Men den kostar ju så här 70 kronor. Alltså, tacksamt. Så här, annars köper man för så här 300 spänn eller något. För en. Helt otroligt. Jag köpte lite ny akrylfärg. För jag har massa färg. Men det mesta är nog rätt gammalt nu. Så jag köpte nu när jag valde. Och så köpte jag två stycken sådana här små canvastavlor. För jag ville måla lite. Canvas, gör lite pastell, tavlor som man kan sätta upp i hemmet. Och det är lite roligt att göra egna. Så det ska bli kul. Mer kalsonger till Karl. Min favoritpojke. Utöver er två, nej, okej, okay, I'm sorry. Jag köpte massa ridkläder.
Så här fick jag upp en. Det är sån här typ funktionsmaterial. Jag behöver alltid sån här. Och jag har typ inga ridkläder för att jag har ju liksom vuxit ur allt som jag haft från när jag var yngre. Så här har vi en vit i alla fall. Vi har en stor kattborste till pojkarna. Jag har bara en pytteliten för kattungar så att den gör inte så stor skillnad nämligen. Här har vi en till funktionsaktig t-shirt till stallet. Vi har en svart sån piqué som den vita. Vi har också den i den här gröna härliga färgen. Alltså de här var ju så billiga, de kostar bara 90 kronor. Här har vi till Karl ett par mjukis shorts, svarta. Här har vi en sån här mjuk BH. Ja, i vit också. Så en i svart, en i vit. Vi har ännu mer trosor. Massa, ja, det kommer mer. Här, oj. Ännu mer olika trosor. Den här var till BH:n. To match. Här har vi en liten kattleksak. De gillar såna med fjädrar och sånt på. Så det blir de glada över. Hoppas jag. En resetandborste. Med en sån här grej. Som man kan sätta runt i huvudet. För att det har inte jag. Och det blir lite äckligt att lägga liksom en tandborste bland allt annat i ens necessär. Så det här var väldigt bra. Mer till Carl. Grejen är ju att han har typ inga kläder. Så att that's why. Här har vi en t-shirt. Vit Champion. Vi har en till från Champion. Den här. Gråvit svart. Skitsnygga grejer till killar alltså. En till rid t-shirt. Eller piqué. Snyggt. Badbrallor. Till Carl. Han behövde ett par nya. Champion blåa, skitsnygga. Jag köpte ett DDM, jag älskar att ha DDM. Och här är ett då med pärlor på. Det blir superfint. Jag lever ju verkligen i hårband. Sen till mig så köpte jag också en hoodie. Från Peak Performance. Detta var då på kvinnoavdelningen. Och jag tog i storlek XL för att jag ville att den skulle vara oversized. Grejen är att på killavdelningen så fanns de här bara i XL och XXL. Men då var de alldeles för stora. Så att om jag hade tagit en herr hoodie så hade jag kanske tagit L eller M. Men här så tog jag då den största som jag hittade och det var XL. För grejen var att kvinnotröjorna, de var lite mer så här slimmade i modellen. Jag har inte provat den så vi får se. Men den känns ju rätt stor och så. Så det. Sen här har jag ännu mer lite skönhetsgrejer. Vi har Depend lösnagel remover. De har ju Physicians Formula där, vilket är kul. Jag älskar deras Butter Bronzer. Men nu köpte jag deras Butter Blush. En superhärlig färg. Det är ett riktigt bra märke. Sen köpte jag en... Jag behöver lite nya mascaror. Så jag köpte den här från Isadora, deras Build Up. Den är ju, alltså ni vet vad, min första mascara, det var den här Build Up från Isadora, fast den vattenfasta, den är blå, sån här, fun fact. Vi har ett till rouge, fast från Isadora, en jättefin, den heter Ginger Brown, en sån lite mer orange korall, superfin, älskar såna färger. Ett läppbalsam med lite färg, och att den har SPF. Också från Physicians Formula. Så att den här har SPF 15. Och ni ser att den har färg då. Så det är härligt. Vi har två stycken av de här Stain Off fläckborttagning. Det är såna här pennor. De kostar typ 10 kronor styck. Så det är skitbra. För jag är jättesörlig. Så att får man... Ja, det står här. Får man feta såser, vin, smink, olja och så vidare. På ens kläder. Och jag får alltid sånt på mina kläder. Sen så till alla naglack så köpte jag ett topcoat. För det har jag inget av heller.
Sen så köpte jag också ett annat typ av topcoat som är ett skimmer topcoat. Ni ser att den har sånt här skimmer, så det blir lite fint. Och ögonfranslim. Jag har inga ögonfransar vanligtvis, alltså lösögonfransar. Men jag fick lite feeling, helt enkelt. Ifall jag vill vara lite extra fancy, som they, eller vad man ska säga. Nu kommer vi till sista påsen. Kul! Vi har makeup-handdukar, detta är 4-pack tvättlappar. För att det är inte jättebra egentligen att liksom både torka kroppen och ansiktet och så här med samma handduk liksom. Så jag har varit dålig på, det, på liksom att ha en separat handduk. Så här har vi det. Sen massa handdukar. Eller ja, två stora handdukar. Vi har knappt några handdukar, så att jag köpte den här superfina rosa. Sen köpte jag också två stycken sådana små, för det behöver vi. Alla våra är, alltså de har blivit himla urtvättade och är ofräscha liksom. Så jag köpte två stycken små rosa. Jag köpte också två stycken små i den här helt magiska blåa färgen. Alltså jag dog när jag såg den. Alltså det här är en sån lisa färg. Hur gulligt. Och alltså det är supergulligt att ha liksom två stycken av olika färger som hänger sådär. Jag älskar ju, att ni vet ju, jag älskar ju blanda färger liksom. Det ska man ju inte vara rädd om. Eller rädd över att göra. Vi har också en sån här stor handduk i den här blåa färgen. Så fin. Sen, alltså det här är helt underbart. Alltså jag har letat efter olika typer av sådana här serveringsfat. Jag har kollat mycket på Matteus, men jag har inte köpt någon än. För det här är typ perfekt att ha till typ skärk. Och då såg jag de här. Och då var det en kvinna som stod och kollade på det här. Och det var det sista fatet i den här vita färgen. Och jag fick i panik, jag bara stod där i och tog och bara, jag vill ha den, jag vill ha den, jag vill ha den. Men hon ville inte ha den, så att hon ställde tillbaka den och gick iväg. Och då snatchade jag den. Så att den sista, kolla vilken härlig. Och den här, det är sinnessjukt, alltså den kostade bara 60 kronor. Eller något. Så att jag är hur glad som helst över den här. Så tänk att lägga upp kex och ostar och ja, sådana saker på den här. Ett av mina bästa köp. För porslin och sånt är dyrt generellt. Mer, vad är det här? Ja. Papaya, det här är den inpackningen jag snackade om som jag har sedan tidigare. Jag älskar den här, så givetvis köpte jag en till på Ullared då. Den är vegansk och allt sånt där. Och den är grym bara helt enkelt. Min favorit sminkborttagning. Mer grejer till hemmet. Massa städgrejer och sånt. Här har vi finish. Vad heter det? Disktabletter. Sen så har vi sköljmedel. Det är så här livet är när man är vuxen. Vi har Vanish. Och vi har solskydd. 50 plus i spray. Det tycker jag är käckt. Väldigt viktigt att använda solskydd nämligen. Tvål. För att fylla på våra dispensers. En sån här tvättmedel för vit tvätt. För det har inte jag någon av. Och mycket så här lakan och sånt börjar bli lite så här ofräscha i färgen. Så att jag ska prova att använda det här. Och hoppas att det hjälper. Och sen. Wow. Till den sista saken. Wow. Är det otroligt sista? Ja, det är det. Det är det här, för det har jag och Carl pratat om att vi vill köpa. Och detta är då cocktailglas. Detta är ett 4-pack. För att vi brukar göra drinkar typ såhär, som en liten hemmadate på helgerna. Att göra lite drinkar och så, ha det mysigt, sitta på balkongen. Och då har vi tänkt på att vi väldigt gärna vill ha glas till det. Ullared har ju supermycket billiga glas och sånt. Så att det är jättevärt att köpa där. Så att det blev ett pack med det. Och
det, mina kära, kära vänner, är allting som jag fick med mig från Ullared. Så att jag är verkligen hur nöjd som helst. Jag har fyllt upp förrådet med så mycket köksrengöring och hemrengöring och städgrejer. Karl har fått massa till sin garderob, för han har ju knappt några kläder. Ja, handdukar, kuddar och... ja, oh, dittan och dattan till hemmet. Tyckte ni om den här videon och mina Ullared hauls generellt, ta super gärna och gilla den här videon. För att, oj, har ni redan börjat leka med den här? Ja, men visst var ju jag och köpte, eller jag tog en bra här till er. Klart ni ville ha den. Ja, nu ska jag stänga av. Tusen tack för att ni kollade, ni får ha det så himla bra tills vi hörs nästa gång. Hej då!